Hej och välkomna! Idag dök äntligen det nya siktet upp. Ett SVFA SS 6x42. Jag lämnar full spes i inforutan under. Egentligen helt vanligt fast 6x sikte. Från grunden så är det Tasco som gjorde de här i ett projekt åt amerikanska armén. De fick väl inte kontraktet, men hade i alla fall tagit fram ett ofantligt robust kikarsikte. Så SWFA tog över produktionen på detta och skapade sin egen lineup. Det här är klassikmodellen. Det är dåvarande modell som de skickade in för test hos armén. Idag har de även en HD-variant utav de här. Samt även börjat komma med justerbara. Det här är det fasta sexan med mildopptryckmedel. Det har punkt 1 emradtorn med fasta distinkta klick, så det är hur enkelt som helst att känna och räkna. De är även märkta, så 10 klick är 1 mil. När du har gått första varvet så kommer du upp på nästa, så du ser hela tiden vart du är på skalan. Det är märkt antal varv på tornet. Med 3 enkla skruv så lossar du och sätter i zero, och det går att sätta zero stopp på dem. Det finns en mod för det. Där som normaltvis förstorningen på sikten sitter, där har du parallaxen. Ganska smart, det var väldigt smidigt att ha den där. Det kändes naturligt på något sätt. Det var en ny upplevelse. Det kommer med en liten sunshade. Och det är gängat på insidan för att sätta på ytterligare en 4-tums tub eller honeycomb-nät. Det ska gå att ta av den här, för det är ju inåtgäng eller gäng på insidan. Det ska gå att ta av den här så du får yttergäng med, men jag vågar inte ta i så pass. För den var ganska bra åtdragen. 30 mm tub. För att vara ett fast 6x sikte så väger det ofantligt mycket egentligen. Så det är ett tungt sikte. Runt 500 gram och ställe. Så för att vara ett fast sikte så väger det fruktansvärt mycket. Lite grann har det med 30-tuben att göra. Att det är ofantligt robust byggt. Det finns en hel del reviews på deras sikten här på YouTube, så för den som vill se mer av det är det gott om engelska videos på det här, rätt ifrån staterna då. För problemet för mig har varit att de 2 sista åren som jag letat efter det här siktet så har det inte gått att få det levererat till Sverige. Och jag har inte haft möjlighet att köpa det på plats i USA och fått det skickat hit heller. Så när jag fann det på A-planet så blev jag lite sådär, är detta verkligen helt seriöst? Går det att få det här köpt i Sverige? Men jag chansade
trots liten information om den sidan. Det gick. Det var lite lång leveranstid, men det kom i alla fall. Så jag ska köra lite tester på det framöver. Det är tänkt att jag ska sitta på en Browning T-Bolt, en liten 22, när den kommer. Av den enkla anledningen att riktmedlet är hårfint i den här. Så jag har varit ute och tittat på lite skator på 200-300 meter under dagen. Inga problem att se dem bak riktmedlet överhuvudtaget. Det är kristallklar bild och riktmedlet täcker inte ens en skata på det avståndet. Visst, lite pråligt kan eventuellt vara svårt att se mot fel bakgrund, i och med att det är så pass hårfin som det är. Men det är precis det jag har sökt, för ofta så gnäller jag på att riktmedlen är för grova. Det är inte belyst, ingenting sånt, så det är helt totalt basic, grovt sikte. Det var ju utvecklat för armén, så enligt alla andra som har testat och som har gjort reviews på det, så ska det tåla att gå en promenad till helvete och tillbaka i stort sett. Så vi får se om jag har samma lycka med det här som alla andra verkar haft. Och turligt nog så är det fullmånen den här veckan, så jag ska få ställt parallaxen efter mina ögon. Så det allt är förberett för att sättas på geväret. Bara bockjakten över ska jag åka på 270 och få lite stryk utav den först och främst. Före det hamnar på 22. Och som vanligt så blir det rätt så grova, låga ringar ifrån Weaver. De här har fungerat klockrent för mig på i stort sett allt jag testat, så en annan gång ska det få. Det borde inte vara något problem med höjden gentemot pipan. Det ska finnas lite mellanrum. Så på återseende med mer om detta siktet, och jag ska försöka få tid och få ut lite mer videor. Jag har ganska mycket material hemma nu för att spela in, men tiden räcker inte till efter att lilla Isabella kom in i våra liv. Så ni får ha lite överseende med att det tar tid mellan filmerna. Får ni ha tack för att ni har tittat även denna gång.